M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are. Eve has got me falling apart, dragging Laura, stealing my heart. Cloudy looking, make me hollow at the moon. Final mission, this is the goon. I'm clear denial, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has vocal style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Hej Cleo. Torelai, jag såg dig knappt. Det är ju så lätt att glömma bort dig. Inte en chans att du får huvudrollen i skolpjäsen. Jag är född till att spela Dregelty i Trollkarlen från Ose. Inte du typ Elden Pyramiderna? Det här är en roll för ett ungt monster. Som jag. Lycka till, mormor Mumie. Mormor Mumie? Oh, vänta, nu vet jag. Min mormor Mumie. I den här flaskan. Det finns magiskt vatten från ungdomens källa. Dregelty är så gott som min. Utmärkt, Cleo. Från livfullt. Vilken entusiasm. Det är helt klart något lurt på gång med den där gasten. Jag visste att du använde någon slags ungdomsdryck. Det heter bort med tassarna! Ge mig den! Ta hand! De är så hungriga jobben. Vid lunch. Jag måste bli yngre! Nej, jag måste bli yngre! Åh nej! Vi är monsterbebisar! Det finns ju säkert något som upphäver effekten. Eller? Ja, men min gammel mormor Mimi måste skicka den till mig! Jag vill till så 2 minuter! Lektor var, jag kan förklara. Och hon förbannade mig med sin galna dryck! Du borde bara ha släppt den! Vi borde släppa aldrig! Det är perfekt för rollen! Är det jag? Båda två såklart! Oh, det är småttingarna! Vi representerar pysslingarna! Det där måste vara förnedrande.